Det är några av er som har beställt den här boken, Homeopati för hus- och bruksdjur, av Gert Esselböch. Nu har böckerna landat på Arlanda, fick jag meddelande om. Så att snart har jag dem här och då kommer jag börja skicka ut. Det finns ett begränsat antal, det finns 20 stycken. Och jag har sålt ett antal. Jag vet inte riktigt hur många. Men jag har sålt hälften kanske. Så vill du ha den här boken så är det dags att beställa den nu så den inte tar slut. Och ni får väldigt gärna dela det här i någon homeopatigrupp eller någonting om ni har möjlighet till det. Jag är själv lite dålig på att vara med i sådana grupper. Innehållsförteckning. Så handlar det lite om historik. Det gillar Gert och det är ju faktiskt också väldigt viktigt för att förstå helheten. Och sen har vi djuret som reaktionstyp. Fallupptagningar, superbra sätt att lära sig. Förutsättning för ett säkert läkemedelsval. Infektionssjukdom, sepsis. Matsmältningssjukdom, fertilitetsstörningar. Ur fertilitetsstörningar, där finns det mycket, ja det är bra. Urinvägar, också bra, könsorgan, andningsvägar, hela rörelseapparaten, fysiskt trauma, hud, allergi, våra djurs specifika besvär, beteendestörningar. Det jobbar jag en del med djur. Och det funkar ju väldigt bra med homeopati också. Våra djurs viktigaste medel, alltså vilka medel som används mest och som är viktigast för djuren. Och sen så tar han med några tankar kring vaccinationerna och sen visar han upp läkemedelsprövning och det är ju alltid jättespännande. Så den här, den är kanon. Har man djur så vill man ha den här boken, så är det. Den är jättebra, är den. Och den är bra för dig som är homeopat. Den är bra för dig som håller på att lära dig homeopati. Och den är bra för dig som har djur. Vare sig det är hundar eller hästar eller kaniner eller kor. Den är... Alla djurägare borde ha den här, enligt mig i alla fall. Också såklart då om du jobbar med homeopati eller håller på att lära dig homeopati. Håller du på att utbilda dig i homeopati så är den här verkligen guld värd som utbildningsmaterial. Så beställaren gör du genom att skicka ett sms till mig 0703 88 88 50. Och så får du betalningsanvisningar där och jag vill ha din adress. Och så får du också den här på posten. Så fort den har landat hos mig så skickar jag den vidare till dig. Och boken kostar 1130 kronor plus 62 kronor i porto. Bra, så skicka ett sms till mig 0703 88 88 50. Bra, hejdå.